I den här videon så kommer vi att praktiskt komma igång med OpenStack. Så vi kommer titta på allt ifrån hur man installerar OpenStack på en Ubuntu-maskin. Men vi kommer också sätta upp en virtuell maskin i OpenStack och ansluta mot den. Så att det är det vi kommer göra i den här videon. Och jag har byggt upp den här videon i form av en massa frågor då. Som jag kommer presentera i den här presentationen som vi ser här. Och Vi tar varje fråga, en efter en, och så introducerar vi allt eftersom det kommer upp frågor kring saker och ting. då. Så vi börjar med den första frågan, nämligen hur installerar man OpenStack? Tyvärr finns det inget enkelt svar på den frågan. OpenStack är lite grann som Linux i det att det finns en grundkodbas som är OpenStack. Men för att ta OpenStack och liksom installera det i en produktionsmiljö så behöver du någon sorts distribution. Vad är då en distribution? Jo, det är en programvara då där de har tagit OpenStack, de har paketerat det så att det är enklare, åtminstone enklare att installera och administrera. Så att man tar väldigt sällan kodbasen som finns på Git och bara installerar den, utan man brukar oftast installera OpenStack i form av någon distribution. Så att eh, om man går in på OpenStack.org och under ”distro” så kan vi se de olika distributionerna som finns tillgängliga. Och det är några stycken. Det vi kommer göra här, och det är kanske enklaste eller bland de enklare sätten att installera OpenStack på, det är att vi tar någonting som heter MicroStack. Och nu hoppar jag över till Microstacks hemsida. Och för att komma hit, då är det bara att googla Microstack. och sen så borde det högt upp finnas en länk då till microstack.run. Eller så skriver ni bara in microstack.run och så kommer ni till den här hemsidan. Eh, microstack är ett paket som företaget Canonical, alltså de som gör Ubuntu, har byggt själva. Eh, och vad gör då Microstack för någonting? Jo, det gör att vi har ett paket som vi kan installera och då kommer det i sin tur att installera och förbereda OpenStack åt oss. Så vi slipper jobba med de här stora distributionerna eller installera det manuellt. Vi har ett paket istället som gör det åt oss. Så att, eh, i den här videon så kommer jag använda MicroStack för installationen. Så mycket också av det som jag gör i den här videon sett till eh, hur jag förklarar saker och ting i OpenStack-miljön vissa saker kan vara lite MicroStack-specifika. Eh, men okej. Okay. MicroStack, så det är det vi ska använda för att installera OpenStack alltså. Så hur kommer vi igång med det? För att få svar på det så klickar vi under Docs, där finns dokumentationen för hur man installerar. Och det finns lite olika sätt, single Node eller multinode. Vi kommer installera det här på en single Node på en dator bara, som kommer ha alla tjänster installerade. Så då klickar jag på den och då får vi en massa kommandon som vi ska köra för att få installationen att fungera. Så jag tar och förbereder lite nu, så att vi kan få upp en liten terminal här på sidan. Jag gör något till och med som så att jag lägger till den till min desktop så jag snabbt får upp en terminal när jag behöver. Och här då, så tar jag och kör de här kommandona som står bara. Så Sudo, Snap, Install, Microstack, DevMode, Beta. Kopierar, klistrar det in och så kör vi den. Och nu installerar vi då ett Snap-paket som ger oss kommandon så att vi ganska enkelt kan bygga upp en OpenStack-miljö. Så att jag klipper framåt nu tills det här paketet är installerat. MicroStack är installerat ifrån Snaps pakethanterare. Så nu ska vi ta och köra den, det här kommandot för att initiera installationen. Och det kommer alltså att sätta upp alla tjänster och så. Men, jag har märkt, för att det här ska funka som jag vill då med volymer och sånt där, så kommer jag att behöva köra ett annat kommando här för att installera LVM2. Utan det har jag märkt så kan vi inte jobba med volymer och det vill ju vi göra senare. Så att jag installerar den först, Sudo-Apt-Install LVM2. Nu med LVM2 installerat så ska vi ta och initiera MicroStack. Så vi tar och kopierar över den där bara. Klistrar in. Och Det här hade funkat, men vi vill lägga på några flaggor till. För om vi bara kör så här så kommer vi inte kunna bygga volymer i framtiden. För att vi ska kunna göra det så behöver vi lägga på två stycken flaggor och för att få fram de flaggorna så skriver jag help här på slutet. Trycker Enter, alltså streck streck help. Och då får vi flaggorna här uppe. Så de här ska vi kopiera ner nu till det här kommandot. Så jag tar bort help och sen kopierar vi över det här Setup Loop Based cinder LVM Backend. Den behöver vi för att skapa volymer sen. Så kopiera den, klistra in mellanslag. Sen behöver vi specificera hur, hur, hur mycket volymer ska vi kunna skapa i gigabyte. Eh, och Fyll inte upp hela hårddisken nu med en massa volymer, det är inte syftet, vi kommer bara skapa några stycken senare. Så att jag tänker att runt 5 gig räcker för volymerna. Så att loop device file size sätter jag till 5 och då kommer det alltså att reservera 5 gigabyte till mina volymer. Så, eh, så att jag körde det kommandot som stod här, med jag la på de här två flaggorna. Eh, för att vi ska kunna hantera volymer då. Men nu så ska jag bara kunna klicka enter. Och då kommer det här då att initiera. Det här kan ta ett tag. Så jag klipper fram nu. Tills att det här är färdigt. Sådär. Då har microstack initierats färdigt. Och jag har inte fått något felmeddelande Det är ju bra om ni har lite koll i terminalen och ser om det blir något fel någonstans. Jag såg ingenting i alla fall så att jag tror allting gick bra. Så då går vi vidare. Eh, och nästa steg, det står en massa kommandon här som vi skulle kunna köra och det kan vi ju absolut göra. Men jag hoppar ner, ska vi se, längst ner nästan i princip, här nere. Vi hoppar direkt till det som kallas för Cloud Dashboard. Och det här är ett webbgränssnitt som vi kan använda för att interagera med Openstack. Jag tänker vi börjar där och kommandon det kommer vi ju att titta på senare. Men om installationen har gått bra då ska det här Cloud Dashboard webbgränssnittet vara tillgängligt. Så IP-adressen har vi där och den är alltid samma, 10.20.21. Så vi skriver in det. Trycker enter. Och vi kommer till det här och det här är ju för att det är ett eget signerat certifikat. Och det kan vi inte göra så mycket åt så att vi får fortsätta helt enkelt. Och nu borde den då dyka upp här, Openstacks inloggningsruta. Får vi se. Där har vi den. Yes. Och det har skapats en adminanvändare åt oss. Med username blir då admin. Lösenordet däremot. Behöver vi köra det här kommandot för att komma åt. Så jag tar och kopierar det kommandot. Klistrar in. Enter. Och nu ser vi lösenordet här. Så att, då tar vi och kopierar den bara. Och vi klistrar in det som password. Kan se att det stämmer. Det är rätt lösenord. Så då klickar vi ”Sign in”. Och ja, vi sparar väl det där slipper vi komma ihåg det till senare. Efter ni har loggat in så borde ni komma till en vy som ser ut typ så här. Med lite information om vår OpenStack-installation. Och hur är då den här vyn uppbyggd? Tänkte jag ta lite snabbt innan vi går vidare. Jo, till vänster här så kan ni navigera er till olika menyer och submenyer för att hantera resurserna här i molnet. Det finns, kan man säga, tre övergripande menyer. Det ena är Project. Och projekt är någonting som används i OpenStack för att hantera resurser och fördela dem i separata projekt. Användare i olika projekt kan liksom inte se varandras resurser, och de kan inte störa varandra. Och I det här fallet så har vi ett projekt som, som Microsoft byggde hos oss av, som heter Admin och vi kommer i den här videon åtminstone inte bygga fler projekt utan vi kommer jobba i Admin-projektet. Men för att hantera ett projekts resurser så gör man det i den fliken här. Som instanser, images, key pairs, server groups och sånt där. Sånt kan vi hantera i den här submenyn här, project. Sen finns det en till som heter admin. Och tittar man på den så ser de ju väldigt lika ut. Vi se om vi kan minimera den. Compute, volumes, network. Compute, volume, network. Och sen fanns det en till av system. Och så tänker jag, vänta här, det här är ju typ samma som Project här uppe. Och det är väldigt likt. Man kan i princip göra samma saker här som i Project, men det finns lite fler saker här i Admin-submenyn. Och varför jag ser den här Admin-submenyn är för att jag nu loggade in som en användare med administratörsrättigheter. Och därför ser jag den här submenyn. Och man kan göra fler saker här än vad du kan i Project-submenyn. Vi kommer bland annat skapa en Flavor alldeles strax. Och ni, kollar man här då så finns det ingen Flavor. Så att um, man kan göra mer saker här, men vi kommer inte jobba så mycket i den här submenyn utan hit hoppar vi när vi behöver. Vi kommer mest jobba i Project, för det är egentligen den som användare av OpenStack ser. Vanliga användare ser inte admin submenyn. Um, fler saker som man kan behöva admin-submenyn för är om det till exempel har blivit ett fel när ni skapar en instans. Det har jag råkat ut för. Och jag kunde inte åtgärda felet ifrån Project här. Jag kunde inte ta bort instansen, det, var, det bara låste sig helt och hållet. Då var jag tvungen att gå in i admin-submenyn och liksom städa upp och fixa till. Så där har vi också ett användningsområde för just admin-submenyn. Men som sagt, Försök undvika den om ni inte absolut måste vara där. Då kan ni hoppa dit. då. Den sista submenyn är Identity. Och här kan vi skapa projekt, om vi vill det. Vi kan skapa användare, grupper, det finns något som heter Roles som vi kan skapa och Application Credentials. Som är rättigheter som vi kan ge Python skript till exempel så att de kan anropa, openstack API och sådär. Men sånt gör vi alltså under Identity-menyn. Så. Bra, det var submenyerna och vi, ni kommer se hur jag använder de här sen för att komma åt olika saker. Då har vi svarat på hur man installerar OpenStack och det fanns ju massa svar men i, i den här videon så gjorde vi det med hjälp av MicroStack. Då kan vi gå vidare. Och då stöter vi på en fråga här, vad är Flavors? Läser man i OpenStacks dokumentation så kommer ni se att det står Flavors lite här och var. Vad är en Flavor? Ja, jag nämnde ju nyss det här med Flavor. Att det var någonting som vi skulle skapa i Admin-vyn. För den fanns inte i Project-vyn. Men okej, okay, vad är då en Flavor? Vi går dit och kollar vad vi hittar. Så vi klickar Admin, Compute, Flavors. Och så ser vi att det finns M1 Large, M1 Medium, M1 small. Men vad är det här för någonting? Är det här servrar som kör på OpenStack just nu? Nej, en Flavor kan du se som en, en mall för hur mycket prestanda en server ska ha. När vi bygger en server i framtiden, och de heter ju egentligen Instances i OpenStack, så att jag, jag kanske använder det uttrycket också. Så instances och server, jag menar samma sak. Men när vi bygger en Instance i OpenStack så måste vi också berätta vilken flavor den här instansen har. Är det en m 1 large eller en M1Medium? Och beroende på vad vi väljer så får den här instansen olika många CPUer, olika mycket RAM-minne, eh, olika root disks och så vidare. Alltså vi styr resurserna för servern med hjälp av flavors. Det ingår några stycken som vi ser här. Det ingår ett antal flavors som vi skulle kunna använda. Jag tycker dock om att bygga min egen som är specialanpassad för min dator. Så att jag gör så här. Jag tar bort allihopa, jag delitar dem. Och det gör ni som ni vill, vill ni deleta eller inte, men jag gör det. Jag städar upp lite, jag tar bort allt. Och när jag har gjort det så skapar jag min egen. Min egen mall för dem, hur de här serverna ska se ut. Så jag klickar ”Create flavor. och då döper vi den till F som får stå för Flavor 1. Man brukar skriva så. F1. Och här skulle man, om vi ska följa lite så här AVS-tänk, eller som OpenStack också brukar göra, så kan vi skriva smal, medium, large beroende på hur mycket prestanda det är då. Nu tänker jag bara göra en flavor som är perfekt för min dator, så jag döper den till F1 Perfect, får den heta. Hur många cpu ska den ha? Och då tar jag två. Mycket RAM-minne. Då tar vi två gig då, så jag väljer 2048 där. Det brukar räcka för det mesta. Mer än så, ja det beror ju på vad man ska göra, men jag, för det jag gör och de servrar jag kör så räcker 2 Gig alldeles utmärkt, man behöver inte mer än så. RotDisk, hur mycket lagringsutrymme ska rotDisken ha? Och för Ubuntu så minst 3 Gig, och åtminstone när jag skapar video nu så är minst 3 Gig för Ubuntu. Och de här behöver vi inte röra. Så jag tar, skapar den flavorn helt enkelt. Och där har vi den, så nästa gång vi bygger en instans så kommer vi att bygga en instans utifrån F1 Perfect. Då har vi svarat på frågan vad är en flavor? Eller vad är flavors snarare? Och det var alltså en mall för hur mycket prestanda olika servrar och instanser då ska ha. Då går vi vidare till nästa fråga. Hur skapar man en instans? Eller instans som jag skrivit här. Jag har valt att inte översätta de här uttrycken utan jag använder samma, samma ord som finns i dokumentationen. Så vad, hur skapar man en instans? Svenska översättningen blir väl instans då antar jag. Ja, vi hoppar och så tittar vi på hur man skapar en instans. Vi utgår ifrån grundvyn här då. Och så ska vi skapa en instans. Och hur gör man då det? Eh, jo, vi måste skapa en instans då som tillhör det här projektet som vi är i just nu. Adminprojektet eh, är jag i just nu och där ska vi skapa en instans. Man kan också klicka då under admin och så kan administratören skapa en instans. och så, Men vi skulle försöka undvika den här menyn. För det är ju inte med den användare egentligen sitter och jobbar utan det här sitter ju bara administratörer. Så att, eh, under project trycker vi på instances. Och här listas då alla instanser som vi har i OpenStack. Just nu, inga alls. Så vi ska skapa en. Så vi klickar på Launch Instance. Och vi behöver ge ett namn till den här instansen. Så jag döper den till My first, oops, first instance. Så. Vi kan ge en beskrivning också. Så att vi håller koll på vad det här är för instans. Nu struntar jag i det. Vi kan ange en availability zone. Och det här är ju någonting när man har mer storskaliga OpenStack-installationer. Då kan vi dela upp olika datacenter i olika availability zones. Nu har ju inte jag det. Jag har en dator som är har installerat OpenStack på, så jag har bara en availability zone. Och det får bli då den. Hur många kopior av den här servern vill jag ha? Och En räcker alldeles utmärkt, jag ska inte ha fler servrar än så. Vi klickar på source och här så ska vi bestämma utifrån vilket, vilket operativsystem, vilken image, ska vi använda för den här instansen. Och till att börja med, så sta som standard så vill OpenStack att vi skapar en volym som vi kör operativsystemet på. För då kan vi hantera den som en, som en volym. Nu har vi inte introducerat volymer än och det kommer senare. Men, ja, åtminstone när jag spelar in den här videon så funkar inte det så bra att köra ett operativ på en volym. Och Jag misstänker att prestandan blir lite sämre också. Så att jag klickar ”no” och kommer alltid klicka ”no” där. Åtminstone i den här videon. Så att vi ska inte skapa volym med operativet utan vi kör den utan en volym. Och sen väljer vi då här nere vilken image ska vi köra för det här operativet. Och Det ingår ett operativ, Zeros. Och ja, då väljer vi väl den då. Nästa sak är att vi ska välja Flavor och nu hade vi våran F1 Perfect här så vi väljer den. Efter det så måste vi välja i vilket nätverk våran instans ska köra. Och nu finns det två stycken, det finns ett som heter External och ett som heter Test. Och jag väljer Test, jag har inte fått det att fungera i External-nätverket, åtminstone. Så MicroStack fungerar just nu. De sitter ju och utvecklar det här hela tiden. Det är fortfarande i beta när jag spelar in den här videon. Så det kan hända att det går i framtiden. Men just nu så måste vi köra i det här nätverket. Så att jag gör det. Jag väljer testnätverket. Och det var faktiskt allt jag tänkte ställa in så här långt. Så jag klickar på Launch Instance. Och nu kan vi se hur den botar upp. Och Det kan ta olika lång tid beroende på hur snabb dator man har. Så att jag klipper fram nu tills det att den är aktiv och redo. Nu ser vi att status är active och power state är running och det brukar ju vara ett bra tecken. Vi kan också se vilken IP-adress den fick i det här testnätverket som jag valde. Så hur kommer vi då åt den här instansen? Det finns i princip två sätt. Som, som man kan använda då för att komma åt instanserna. Det föredragna sättet är att vi ansluter mot den med SSH. Och jag kommer visa alldeles strax hur man gör det. Vi har inte satt upp någonting här så att SSH fungerar. Så jag kommer göra på det andra sättet. Och Hur gör man då? Jo, vi kan komma åt skärmen för den här enheten genom att vi klickar här till höger och så väljer vi Console. Så laddar den ett tag och sen klickar vi här på den. Då ser vi skärmen för den här enheten. Och då kan vi i det här fallet logga in med den information som står här, användaren Zeros. Lösenordet har vi där. Och nu är vi inne i den här instansen. Så det här är ju ett sätt att göra på. Man kan inte göra så mycket just det här, här exempeloperativet som ingår här, men vi kan testa PINGA och vi märker att den har inte anslutning mot internet. Och det är också någonting som vi kommer att titta på hur vi får till det. Men nu har vi åtminstone skapat en instans och vi har visat hur vi kan med den här miljön då, se på skärmen och arbeta med instansen. Då har vi precis besvarat frågeställningen hur skapar man en Instance? Så vi går vidare. Och nästa frågeställning är, hur kör jag Ubuntu på en Instance? För att köra det här Zeros som ingår i Microstack, det är väl kanske inte det man ska göra i en produktionsmiljö. Utan vi behöver ett eh, lite mer sofistikerat operativsystem för det. Och då funkar ju Ubuntu väldigt bra. Så att, eh, ja, hur får vi till Ubuntu då? på en sån här Instance. Innan vi försöker få till ubuntu så tänker jag stänga ner den här instansen så vi markerar den och vi klickar på “Delete Instances” så tar vi och helt enkelt stänger av och deletar den så att den inte finns längre. Ja, jag nämnde att Zeros var en image. Och En image kan man se lite grann som en av bildning som har ett färdiginstallerat operativsystem på sig. Och images hittar vi här under just images. Här kan vi se de images som vi har i vår OpenStack-installation. seros finns här sedan tidigare, men det är alltså här då vi behöver lägga till Ubuntu om vi ska ha det som en image. Var hittar vi då den imagen för Ubuntu? Den hittar vi på Ubuntus hemsida. Så nu har jag hoppat lite snabbt här till ubuntu.com och nu ska vi då ladda ner en image. Och vart hittar man dem? Jo, vi klickar på download och sen finns det en flik här, Ubuntu Cloud. Där har de samlat images för olika molnplattformar. Sen scrollar vi bara. Och för långt tills vi kommer hit. Cloudimages.ubuntu.com Klickar vi på den. Den tar oss till en HTTP-sida, vilket jag inte vill ha. Jag fyller på här med HTTPS. Det går att göra så. Jättebra, nu har vi HTTPS i alla fall, så vi vet att vi är kopplade mot rätt server. Okej, okay. så här har vi lite olika länkar då. Hur hittar vi imagen för Ubuntu-server nu då? För att komma åt den så klickar vi på ”Releases”. Efter det väljer vi då vilken version som vi vill ha. Och jag väljer den senaste, 21.10 i mitt fall. Efter det klickar vi på mappen ”Release”. Och här så väljer vi ”Ubuntu 2110 Server Cloud Image AMD64.IMG”. Den ska vi ta. Så att jag klickar på den, laddar ner. Och det här kommer ta några sekunder så jag klipper fram. Sådär, där har vi laddat ner Ubuntu Server. Vi har en image nu då som ligger i hämtade filer, borde den ligga. Vi tar extra kolla det bara för att verifiera att den faktiskt ligger där. Vi klickar på Downloads. Den har vi där ja. Den här ska vi ladda upp på Openstack nu. Som en image. Jag stänger den. Vi kan stänga Ubuntu också där. Och nu klickar vi på “Create image”. Om ni undrar vart jag var? Jag var ju alltså under “Project, Compute, Images”. För det är här vi har alla images och vi kan skapa images. Sen klickar jag då på “Create image”. Vi tar ett vettigt namn. Då tycker jag att Ubuntu server 21.10 är ett vettigt namn. Om vi vill kan vi lägga på en description. Sen behöver vi välja vilken fil innehåller vår image. Nu då. Och då tar vi den vi precis laddade ner. Vi klickar på Downloads, Ubuntu server”. Open. Vilket format är det här? Det är qcow 2. Och det sista vi behöver ställa in är minimum disk. Och här har jag märkt då att 3Gb minimum. Och som ram då så väljer jag samma som jag tog som min flavor. Här kan ni säkert ställa ner det, gissar jag på. Men 2048 valde jag för min flavor. och då väljer jag det där också. Vilka ska kunna använda den här imagen och då ställer vi in den som public. Vi skapar den. Och nu så är den köad och nu håller den på att processa den här imagen så att vi ska kunna använda den senare då. Så att... Jag är osäker på hur långt det kan ta. Nej, där vart det färdigt! Så vi behövde inte klippa någonting. Very good. Då har vi alltså en image här. Redo att användas för Ubuntu server. Men jag tänker också att innan vi går vidare till nästa frågeställning så vill vi ju verifiera att den här imagen fungerar. Så vi tar och skapar en instans av just vår Ubuntu server då. Så vi tar launch instance. Döp på den till My Ubuntu. Vi väljer som source då och tar vi bort den här volymknappen knappen där, NO på den. Och vi väljer våran Ubuntu server. Flavor, då väljer vi den vi har skapat. Networks, ja då valde vi test. Och that's it. Nu kan vi launcha våran Instance. Då borde den dyka upp här alldeles strax, så då klipper jag fram tills att den är aktiv och redo. Yes, det tog lite längre tid än förra. För att nu har vi ett större operativ, men nu är den aktiv och running. Så då testar vi ansluta mot den här nu då. Så vi klickar på Console. Show Console. Och det här ser ut att funka alldeles utmärkt. Vi har någon slags login här. Vi har inga, ingen login-information eller någonting. Hmm. Hur kommer vi in i den här nu då? Kanske... Um, ska vi se. Kan den ta mina? Där. Ubuntu kanske? Och inget password? Funkar det? Nope. Login incorrect. Och faktum är att det finns ingen, inget konto vi kan använda för att Logga in på den här servern nu. För det är inte så här Ubuntu Server i molnmiljöer är det tänkt att användas. Utan vi måste aktivera SSH. Så att den här, den här lilla miljön nu där vi kan se skärmen den är för Ubuntu ingenting vi kommer använda. Så att ja, i, i, några frågor framöver nu kommer vi att försöka få SSH att fungera. Så det är målet med kommande frågor. Då är vi färdiga med frågeställningen Hur kör jag Ubuntu på en Instance? Och nu behöver vi alltså ta reda på hur vi kan få SSH att fungera och hur vi kan ansluta till servern med SSH. Så att de frågeställningar vi har från och med nu har som syfte att vi ska svara på det. Så vi börjar med nästa fråga. Ska vi ansluta med SSH mot en server så måste vi förstå hur nätverket funkar. För det är med nätverket vi ansluter med SSH. Så frågan för den här sliden är hur fungerar networking? Och då menar jag självklart networking i Openstack. Innan vi tittar på nätverksvyn så tänker jag att vi tar bort den här ubuntu servern Vi har ju inget sätt att ansluta mot den för vi har inte satt upp SSH. Så om vi tar och delitar den så får vi bygga en ny sen när vi har SSH så att vi kan använda det. Sådär, då är Serven plockad och vi kan hoppa till nätverket då. Den finns under Network, vi är fortfarande under Wien. Under Network så kan vi klicka på Networks. Och nätverk i OpenStack fungerar på ungefär samma sätt då som vanliga nätverk gör. Enheter som är del av samma nätverk kan kommunicera med varandra på olika sätt. då. Och nätverk, precis som i riktiga nätverk, är uppdelade i form av subnät. Så som standard så ingår två stycken nätverk som vi kan se här. External och Test. Det finns en liten kolumn här som heter just External. Där det här external-nätverket är Yes och testnätverket är No. Vad betyder den här external-kolumnen? Jo, i OpenStack så finns det två sorters nätverk då kan man säga. Det finns externa nätverk och det finns icke-externa nätverk. Externa nätverk är egentligen nätverk som på ett eller annat sätt är nåbar från utsidan, utanför vår OpenStack-miljö. Så att här skulle man kunna ha publika adresser till exempel. Om vi har ett nätverk med publika adresser, då bygger vi ett external network av dem. För då kommer vi använda de publika adresserna eh, senare. För våra servrar till exempel. Eh, så att det är grejen med externa nätverk. Så att, eh, Man kan väl kort sammanfatta det som så att externa nätverk, de IP-adresserna vi har där ska vara nåbara ifrån antingen ifrån internet eller åtminstone ifrån vårt företagsnätverk. på något vis. De är externa från Openstacks. Perspektiv. Men sen finns det ju också icke-externa nätverk och det här är nätverk som bara finns i OpenStack. Så att det är bara OpenStack som är medvetna om de här icke-externa nätverken. Och ett test var ju ett sånt då. Och det brukar vara i sådana sen då, som vi stoppar våra instanser i icke-externa nätverk. Jag har fått det att funka även att skapa extenser direkt i det externa nätverket. De får en publik IP-adress och allting funkar, men i Microsoft har jag haft lite problem med det. Så att um, i Microsoft då måste vi stoppa instanserna, åtminstone just nu i icke-externa nätverk. Vi har ju ett här redan, test. Vi skulle kunna... Och det har vi gjort också, men vi skulle kunna använda den för att ansluta med SSH. Men nu när vi ändå är här, vi har nätverken framför oss, tänk att det är väl lika bra att vi bygger vårt eget nätverk så vi kan se hur det fungerar, för det är inte jättesvårt. Vi ska alltså bygga ett icke-externt nätverk som vi sen kommer stoppa våra instanser i. Så hur skapar man då ett nätverk? Ja, jag tror ni gissar rätt. Man klickar här uppe på “Create Network”. Network Name. Ja, vad som helst, my network och ja Vi vill också skapa ett subnät då för att vi behöver stoppa våra instanser i ett subnät. Och vi vill att den ska vara påslagen, det här nätverket. Vi klickar på Subnet och skapar det här subnätet som ska ingå i det här nätverket. Subnet name får bli my subnet vilken adress ska det här subnätet ha? Och här skulle ni kunna ta 192, 168, 00, eller 172, 6... Ni väljer själva vilken nätverksadress. Jag kör 10, 13, 24 för mitt eh, subnät. Ehm, vad kör vi för IP-version? IP-version 4 kör vi. Och det här är också viktigt sen när vi delar ut adresser till enheterna, att vi berättar vad default gateway är. Om vi har en sån, man måste inte ha det. Men om vi inte har en Default Gateway, då kommer ju inte instanserna ut på internet. Eller utifrån, de kommer inte komma ut ur subnätet, de är fast i subnätet. Så att jag skriver redan nu ner en Default Gateway och så kommer vi snart att bygga en router med den här IP-adressen. Så att som standard så finns det ingen router där som faktiskt har den IP-adressen, utan vi kommer bygga den alldeles strax. Men vi skriver dit den redan nu, så att vi har den där. Eh, sen ”Subnet Details”. Och det vi ska skriva in här är helt enkelt vilka DNS-servrar ska användas. då. Och då kör vi tills det att vi har satt upp egna så sätter vi Googles IP-adress bara. Bra! Det borde vara allt. Så jag klickar ”Create” nu. Och då borde ”My Network” dyka upp med ”My Subnet” och vår IP-adress. Jättebra! Som jag nämnde, det finns ingen router som kan vidarebefordra paket mot internet, så vi måste skapa en sån också. Och för det klickar vi på routers. Och här ser vi att det finns en router för testnätverket sen tidigare. Vi ska skapa en egen. Create router. Vi döper den till My router. Det är så jag brukar göra när jag jobbar i molnet, jag sätter my innan allting bara. My router, den är påslagen. Vilket nätverk är externt? Och nu har vi ju bara ett då. Men det är external nätverket. Det är det externa. Det är dit vi vill skicka trafiken sen för att det ska komma ut på internet. snabbt. yes, det behöver vi. Och det var väl allt. Vi skapar våran router nu då. Får vi se hur lång tid det här tar. Det gick ganska snabbt. Nu har vi en router, men så tänker ni säkert så här, men kopplade vi verkligen roten mot subnätet nu? Vi nämnde ju inte subnätet någonstans, det enda vi satte var ”External Network”. Och det stämmer, den här roten är inte kopplad mot vårt subnät. För att göra det så måste vi skapa ett interface för det subnätet. Så vi klickar på ”Interfaces”, vi lägger till ett interface för subnätet. Vi väljer subnät och då tar vi då “my subnet” här. Vilken IP-adress ska roten ha? Och nu var det ju så att vi ställde in det här som default gateway-adress och då tog vi ju 10, 13, Så det är viktigt att det här matchar då med det som vi satte som default gateway. Submit och då borde den dyka upp här. Ja. Där har vi den. Det interna interfacet. då. Och trafik som skickas till den kommer skickas till det externa interfacet och skickas ut. då. Bra. Det var väl det gällande nätverk så jag tror vi kan gå vidare. Så nu har vi tittat lite på nätverk, subnät, rotrar i OpenStack och vi kan gå vidare och ställa oss frågan vad gör en Security Group? För i den här nätverksfliken så såg ni att det stod “security groups”. Nu ska vi titta på vad det är för någonting. Så vi lämnar våra routrar här och vi klickar istället på “security groups”. Vad är det? När vi skapade instanser förut så valde vi en security group. Det finns det här som ett val, att vi kan välja vilken security group som instansen ska ha. Och det enda en security group är är en brandväggsregel som appliceras på interfacet för den här enheten. Så vi behöver inte gå in i Ubuntu och installera en brandvägg på servern och specificera vilka portar som ska tillåtas. Det kan vi göra direkt i OpenStack. Vi berättar att ja, SSH och HTTP till exempel, de två protokollen ska tillåtas mot servern. Så en Security Group det är en brandväggsregel, eller en brandvägg snarare med en massa regler. Så nu tänker jag att vi ska skapa en security group som vi kommer använda senare. För våran server och jag döper den till My Security Group. Och vi skapar den. Som standard så tillåts ju all egress, alltså utgående trafik. Servern får skicka ut trafik. För att hämta ner uppdateringar eller pinga utåt. Och sånt där. Allt sånt där tillåts som standard. Eh, IPv4 såväl som IPv6. Nu använder jag inte IPv6 så bara för att så tänker jag att jag tar bort den regeln för IPv6. Vi håller det här så rent och snyggt som möjligt. Men all utgående trafik av typen IPv4 tillåts. Och jag lägger på regler nu, för att ska jag kunna ansluta med SSH så måste vi lägga till ingående SSH-trafik. Måste vi lägga till. Så vi ska skapa en regel för det. Då skulle vi kunna specificera portarna manuellt. De portar som ska tillåtas. Eller så väljer vi bara SSH härifrån. Lägger vi till den. Vi kan ju också bara för att uh, göra det enklare med Troubleshooting lägga till ICMP vilket gör att vi kan pinga till servern. Så det kan vi pinga också. Så SSH och ICMP, alltså ping. De två tillåter vi nu då mot servern. Bra! Det var Security Groups. Vi kommer använda den här sen när vi skapar en server men jag tror vi kan gå vidare. Så vad har vi gjort nu då? Vi har skapat nätverk, subnät, routrar, vi har skapat en Security Group som tillåter SSH-trafik. Är vi redo nu? Kan vi ansluta med SSH mot servern? Mm, så nästan. Det finns en sista komponent som vi, som vi saknar och som vi behöver. Och det är att vi behöver något som heter ett key pair. Och har man läst en grundläggande kurs i Linux så vet man vad en keypair är för någonting. Det är alltså en nyckel som vi använder för att ansluta med SSH. En nyckel som ersätter lösenord. Vi använder en nyckel istället, en fil. Så nästa fråga är hur skapar jag ett keypair I Openstack, men vi kommer också skapa det i, i servern, eller i vår Linux-maskin. Så hur skapar jag ett keypair? I samband med att vi skapar en server så väljer vi ett keypair. Och med den nyckeln kommer vi sen då ansluta mot servern. Men vi har inga keypairs just nu. Som är kopplade mot vår OpenStack-plattform. Och jag klickar alltså under Project, Compute, Keypairs, Kommer jag hit. Och då ser jag att jag har inga nycklar nu i min OpenStack-plattform. Så ska jag kunna använda ett keypair så måste jag skapa det nu. Så hur gör vi det? Ja. Det är kanske enklaste sättet, eller det finns lite olika sätt. Men jag väljer att skapa nyckel, jag kanske har en sedan tidigare. Eller så skapar man, här och nu så skapar vi en keypair i vår dator först. Och sen så importerar vi den till Openstack, så tänker jag göra. Så hur gör man en nyckel då? Jo vi skriver SSH, keygen. Då genererar vi nycklar för SSH. Och kommer ni inte ihåg hur det här funkar, det finns ju, jag har ju några videos på det här också, så får ni titta på dem då. Men nu har vi skapat en SSH-nyckel, nu kommer vi som standard att använda oss av den när vi försöker ansluta mot enheter. Och då tänker man så vänta nu, SSH-nycklar, vart låg de här på servern nu då? Jo, de låg ju under mappen .ssh som är i min, min hemmamapp. Då ser vi att nu finns det två filer här idrsa filen som innehåller vår privata nyckel, visar inte den för någon, då kan de komma åt era servrar också. Så den ska vi hålla hemlig, men det fanns ju också en publik nyckel, ID .pub. Den publika nyckeln. Den här vill vi ladda upp på OpenStack. Så, hur gör vi då det? Jo, då klickar vi import public key. Eh, vad ska den heta? My key. Pair. Vilken typ är det? Jo, det är en SSH-nyckel. Vart har vi nyckeln då? Då måste vi hitta den. Den ligger under home. Vi tar gömda filer. SSH. Pub. Importera. Nu har vi den här. Vår publika nyckel. Så då då borde vi kunna använda den sen och använda den för att ansluta till servrar. Och då har vi också svarat på frågan Hur skapar jag ett keypair? Så vi går vidare. Och nu borde vi alltså kunna svara på frågan Hur ansluter jag till en Instance med SSH? Nu har vi satt upp alla de komponenter som behövs för att vi ska kunna ansluta mot instanser. Så vi testar. Jag låter den här terminalen vara kvar. Vi ska ju använda den sen för att ansluta. Eh, ja, för att ansluta mot en instans så måste vi ju ha en instans också. Så vi klickar på Instances. Och här så kör vi launch instance. Och som namn skriver vi my ubuntu. Eh, yes, vi kör en bara. Source. No, ingen ny volym. Men vi ska köra Ubuntu server. Vad ska vi ha för flavor? Ja, min perfekta flavor här tar vi. Vad ska vi ha för nätverk? My Network Med My Subnet. Det var den vi skapade alldeles själva. Nästa sak vi behöver är Security Groups. Och det finns en standard, den skulle vi inte ha. Vi hade ju faktiskt byggt vår egen Security Group, den har vi där. Och vad var då Security Group? Det var de här brandväggsreglerna. Vi tillåter SSH och PING. Keypair. och nu har vi bara en keypair så den kommer som standard att välja den. Bra! Nu kör vi launch instance här så hoppas vi på att allt fungerar. Då ska vi se här, ja då kommer den här ladda tag så jag klipper framåt tills den är redo. Nu är den aktiv och running... Här har vi IP-adressen. Då kan man ju tänka så här, vänta nu, vilken IP-adress exakt är det vi ska ansluta mot? Kan vi ansluta mot den där? Och vi gör så här, vi börjar med ping. Vi hade ju tillåtet det i brandväggen. Så vi tar ping 10... 13... 37... 63... Och vi ser att, mm, nej... Det här gick ju inte så bra. Vi kan inte pinga till servern. Och vad var det jag sa nu om det här med interna och externa nätverk? Interna nätverk finns i Openstack men är inte nätverk som är nåbara från utsidan. Utan vi kommer ju egentligen bara åt det här 10-20-20 nätverket som finns här uppe. För det var ju det externa nätverket. Så för att vi ska kunna ansluta mot den här servern så måste vi Se till att servern har en IP-adress här borta i 102020-nätverket. Hur ska vi ge servern en IP-adress där? Det man gör. Klicka “Network”. Nu är vi fortfarande under “Project”. “Network. Floating IP”. Vi måste eh, allokera ett, en IP-adress ifrån det publika eller externa nätverket. Vilket nätverk vill du allokera en IP-adress ifrån? Ja, vi har bara ett external där. Allocate IP. Nu har vi den här. 20, 10, 20, 20, 197. Nu har vi allokerat den IP-adressen, så nu kan vi associera den med instanser. Okej, okay. så den här IP-adressen vill vi nu klistra på instansen vi precis skapade. Hur gör vi det? Jo, vi kan klicka på ”Compute” Instances. Och för den här instansen då som vi vill ge den här IP-adressen då klickar vi där och så associate floating IP. Och så väljer vi vilken IP-adress vill vi ge till den här instansen. 10 20, 20, 197. Vi associerar den och då borde den relativt snabbt då Uh, ge enheten den adressen. Då ser vi att nu har den här enheten två adresser. Dels det här subnätsadressen men också en, en annan adress här nere. Uh, och nu kan vi förhoppningsvis då pinga mot den adressen istället och då kommer vi att komma åt servern. Så 10, 20, 20 197. Och vi får svar. Våra pings kommer fram. Jättebra. Då borde vi också kunna ssh mot den adressen. Så jag skriver SSH Ubuntu. Snabla. Och Ubuntu är standardanvändaren för Ubuntu Server. Så det är därför jag skriver Ubuntu där. 10, 20, 20, 197. Klickar Enter. Och vi behöver bara skriva Yes här så är vi inne i servern med SSH. Så, vad var det vi gjorde? Vi allokerade en adress från det externa nätverket och associerade den med servern. Då kunde vi ansluta mot den. Då har vi precis besvarat hur ansluter jag till en Instance med SSH. Och Svaret på den här frågan är ju en kombination av det här med att vi associerar en adress, men vi har ju också gjort en massa brandväggsgrejer, vi har byggt ett nätverk och så vidare. Så att de här frågorna har ju hängt ihop lite grann. Men nu kommer vi till den sista frågan för den här videon. Och det är, hur ger man en instans tillgång till internet? Och då kanske man tänker, men vadå, har de inte det då? Vi har ju fixat nätverket nu, har en tillgång till det externa nätverket, vi har ju kopplat allting. Vi hoppar och ser och så kollar vi om den har tillgång till internet. Så tittar vi nu. Vi är inne här med SSH på instansen. Vi tar och pingar 888-adressen. Och så ser vi, kommer vi åt den? Kan vi pinga till den? Och svaret är nej, det kan vi inte. Så att vi har en Ubuntu-server här som inte har tillgång till internet. Och det är ett problem, för då kan vi inte uppdatera den. Vi kan inte installera paket. Så att det här behöver vi lösa. Hur löser vi det här då? Jo, faktum är att från OpenStacks perspektiv så borde vi ha tillgång till internet som det är. Vi har ju kopplat allting mot externa nätverket, vi har source aktiverat, så att um, allt borde fungera. Men det finns en liten, liten detalj som gör att det inte funkar. Varför vi inte kommer åt internet ifrån de här instanserna är, har ingenting med OpenStack att göra utan det är för att våran host-dator inte har aktiverat så att den skickar vidare paket. Så att det är alltså min dator som det är fel på inom parentes eftersom att den får en massa paket från OpenStacks instanser och så, så ja den skickar inte vidare dem helt enkelt så jag behöver aktivera så att IP forwarding är aktiverat på min Dator, alltså samma dator som jag har installerat microstack på. Hur gör jag det? Skriv in sysctl. Och då kan vi titta på den här lilla flaggan, eller den här lilla variabeln som, som sköter det genom att vi skriver net, IPv4.ipforward, trycker enter så ser vi att den är lika med noll. Det här gör att min dator inte agerar som en router, utan den, så fort den får ett paket kommer den bara okej, okay, jag slänger det där, jag tänker inte göra någonting med det. Men vi måste få vår dator att funka som en router, så det vi ska göra är att sätta den i lika med 1. Då aktiverar vi forwarding. Vi behöver också vara sudo här för att byta ut den, så jag skriver sudo först. Trycker enter. Och där har vi satt den till 1. Så nu med den som en etta, då borde vi... Om jag nu går tillbaks. Då borde vi kunna pinga nu. Så nu är jag på min Ubuntu-server igen. Pingar. Och jag får svar. Nu har vi internetåtkomst från våran server. Eh, jättebra! Jag ska strax installera en liten webbserver bara så att det funkar. Eh, jag vill dock ge ett litet tips. För att, att byta ut det här värdet, eh, det, det funkar så länge servern kör men nästa gång ni startar om servern så kommer det återställas till noll igen. Och det är inte jättekul att hela tiden behöva köra det här kommandot för att er server ska skicka vidare paketen. Så att eh, någonting vi kan göra är att vi kan redigera filen etc.sysctl.conf Och här så ser vi om vi scrollar ner Uh, IP forward för IPv4. och den, Tar vi bort kommentaren, då kommer det här vara standard. Då kommer vi alltid att vidarebefordra de paketen. Ta bort den kommentaren bara, så kommer ni att som standard då att ha det aktiverat. Vi är snart i mål, eller vi är faktiskt i mål. Jag har besvarat alla frågor, men det finns en sista sak jag vill göra. Jag vill bara se att vi faktiskt kan installera NGINX och att vi kan komma åt den webbservern. Så att jag stänger ner den här och går tillbaka till min lilla SSH-inloggning. Nu är jag alltså på den här servern här med SSH och jag vill installera NGINX. Så jag kör Sudo apt Update och med de uppdaterade så kör vi Sudo apt Install NGINX. Trycker Enter och nu installerar vi alltså en webbserver på den här instansen. Sådär. Nu ska vi se, kommer vi åt den här webbservern nu då om vi skriver in 10 20, 20, 197. Eh, no. Funkar inte. Kan ni lista ut varför? Varför kommer jag inte åt med HTTP mot den här servern. Försök gärna pausa videon och lös det här problemet, för det är en liten fix bara, så får vi det att funka. Mm, jag hoppas att ni löste det på egen hand. Det som är problemet är att i brandvägsregeln, i Security gruppen så tillät vi bara SSH och ICMP. Vi behöver ju aktivera HTTP också, om vi ska kunna ansluta med HTTP-trafik mot servern. Så att vi går in och så moddar vi den här Security gruppen Eh, inte server group, security group. Ska vi se. den, den ligger under network. Security groups. Och det var my security group som vi hade på den servern. Manage rules. Och vi lägger till hmm, HTTP. Add. Då ser vi att nu är HTTP tillagt, så då borde vi kunna ansluta. Och det gjorde den automatiskt! Den såg direkt att nu funkar det igen, så jag kör Ctrl R. Ser vi att yes, vi kan ansluta på nytt. Perfekt hörni! Då har vi förberett vår plattform, vi har satt upp ett nätverk, Security Groups, vi har anslutit till servern. Så att nu är vi good to go, nu kan vi börja labba med OpenStack på riktigt. Så att jag har gjort det jag vill i den här videon, jag hoppas att ni har lärt er någonting och så syns vi i kommande videos. Tack så mycket allihopa!